Ja, han flyttar upp den, han brukar gå över. Vi har spårat nu ett par hundra meter. Vi känner att vi får kontakt med grisen. Nackdelen är att grisen har gått in i såten som jaktlaget ska jaga i. Men vi ringer till jaktledaren och får ett OK att släppa. Det tar inte många minuter förrän Achilles har kontakt. Under ståndskallet, gångståndet och förflyttningarna så listar jag ut att grisen är inte så hårt påskjuten. Jag börjar misstänka en muskelträff eller möjligtvis en käksmäll. Det är väldigt skrapigt. Det är väldigt svårt att smyga i det här. Minusgrader, plusgrader, minusgrader, plusgrader. Det gör att det kan bli väldigt skrapigt i snön. Och det kan bli väldigt svårt att ta sig in. Och grisen är väldigt vaksam. Jag och Tony, vi delar på oss nu. Grisen står i en typ av en ravin. Så att vi tar varsin kant. Och jag känner att får jag ett läge där hunden är säker, då vill jag få på en smäll på den här. Så att jag i alla fall kan få ner hastigheten så vi kan avsluta det här. Jag har ändå hållit på någon timme nu. Och ett par kilometer. Både jag och hund är trött. När läget ges så tvekar jag inte. Hunden är snett bakom grisen, mellan mig och grisen. Därav vågar jag skjuta på ett gott kulfång. Jag får ner hastigheten på den så att den ställer sig i en gran. Min smäll har tagit mitt i magen. Så nu kan jag gå in och avsluta lidandet på grisen. Thank you.
Fy fan. Bra jobbat. Fick jag fan ner hastigheten på hon? Ja, men det var helt rätt. Hon var ju lite för bryst. Bra jobbat, gubben. Duktig hund. Fy fan. Det här har vi slitit för. Ja. Det var kul. Fy fan, nu är jag svettig. Ja, det borde du vara. Fy fan. Tar du kapsen för att filma det? Nej, det här är inga ånger inte. Ja, det är nästan så ångar om dig nu. Ja, nu är det varmt. Vi har gjort lite flygande eftersök här under förmiddagen. Vi kommer fram till ett pass där skyttarna först skjuter på den här. Och då har han egentligen skottlossnings... Jag får inte skjuta honom mer. Men sen kommer en gris till och den går bra så han skjuter den i alla fall. Och det, han förstår vad han har gjort och sådär. Men vi börjar spåra den här i alla fall. Skjuten säger dessutom att han har skjutit bom. Han har skjutit bom, säger han. Och det talar jag om från honom att det är din och min uppgift att reda ut det, Tony. Sen spårar vi den här en 100 meter, 200 meter. Sen hittar vi 100 meter första bloddroppen när den har stått still. Och då har han stått in i planteringen där. Och sen går det in till nästa såt där vi ska jaga, där de jagar nu. Men vi väljer ändå att släppa efter överväganden med jackledaren. Sen har vi hållit på med den här en stund nu då. Och till sist nu så fick vi kunna skjuta ihjäl den. Den är inte så fasligt påskjuten, men den har blödit i alla fall. Och den har inte liksom, den har gått undan för oss hela tiden, men den har liksom inte tokskenat. Så att vi har en hund nu som har hållit i jättebra. Annars hade vi aldrig fått ihjäl den här då. Så att det är bara gratulera till oss då, då. Bra jobbat och det var skönt att bli av med ett skadeskjutet djur från skogen så slipper lida. Ja, verkligen. Så nu har vi nästa pass att gå till. Nu har vi nästa pass att gå vidare till, så det är bara att dricka lite vatten och fortsätta. Jajamän. Som sagt, nu har vi gått vidare till nästa pass där vi hade en påskjutning. Här är en hundförare som har varit och spårat själv på eget bevåg cirka 500 meter. Så här har vi verkligen vikten av en duktig spårhund som håller rätt djur. Martin, hittar du vid? Nej, det var en bom. Hittar du det, Tony? Ja, den låg här då efter spåret och en benbit. Lite svårt att säga vad det kan vara, men vi kör vidare och som sagt det är en skottplatsundersökning hela spåret. Ja. Så vi jobbar på. Ja. Spar den här till ett eventuellt pussel. Ja. Duktigt, Tora. Har vi spåret? Har vi spåret? Mats, bör du få tillbaka din hund snart för dig? Har vi spåret? Ja, duktig. Ja, duktig, Tora. Ja, duktig. Ett mitt i såsen nu, är hon. Ja, jag ser det. Så att, men du är inte i närheten där ändå. Bara 200 meter efter där den andra hundföraren hade gett upp får vi kontakt, så vi släpper. Det blir korta förflyttningar innan det väl går in en vass.
jättesvårt att kunna smyga in i en vass och kunna komma till avslut. Min erfarenhet säger att en del situationer underlättar om man kliver rakt på. Så jag går rakt in på situationen för att förhoppningsvis kunna få ett läge att kunna avsluta. Bra gubben! Duktig kille! Den där benskadan är inte kul. Den där benskadan är inte rolig! Fy fan! Duktig kille! Så jävla duktig! Fan vad du har presterat idag! Fy fan vad grym det är, gubben. Fy fan. Idag har du skött det. Duktig kille. Duktig kille. Som sagt, den här benskadan är inte skojig. Ja, det är Tora som kommer. Acke är snäll. Ja, duktig Tora. Duktig Tora. Ut i en jävla vatten och kärre. Jag vet inte vad vi är, men vi ska kolla på kartan. Så att när jag får tag på den så blir det jättestor. Jag ska försöka markera ut den här också. Så, ja, 13-14 har klarat bägge två nu. Ja, Tony, vad var det vi hittade i spåret? Vi hittade en benbit som förmodligen var från ett av benen och det ser ut ungefär som... Vi ska köra lite pussel här nu då. Men ska du kunna passa här någonstans? Ser ut kanske så där, men... Ja, vi vet inte. Någonstans där. Ja, vad skönt i alla fall att få livet av den här så att han ska springa med den här skadan. Härligt, härligt. Det är väldigt nära en succé istället från passkytten, men sen har det tagit lite lågt istället då. Jajamän. Så att, ja. Ja, bra hundjobb. Bra, Acke. Och sen har vi en Tora som har rätt ut det här efter lite andra hundar har försökt också. Ja, människor som har gått och spårat. Ja, så att vi har båda hundarna skött sig. Och det gjorde fan vi också till sist.